Som företagare är man oftast mest intresserad av sitt eget specialområde och den service man har planerat att erbjuda kunderna. Man är kanske mindre intresserad av all byråkrati och allt pappersarbete som följer med. Vilken form av företag är enklast att driva? Den allra enklaste formen av entreprenörskap är förstås att inte ha något företag alls. Det är faktiskt möjligt eftersom det går att erbjuda sina tjänster och ta betalt via en faktureringstjänst. Och då blir man en så kallad egenanställd. Det här betyder att du samarbetar med ett annat företag som tar hand om allt pappersarbete och all kontakt med myndigheterna. Du själv får fokusera enbart på att försöka sälja och utföra dina tjänster. Teoretiskt sett blir du anställd av det andra företaget och eftersom att de fakturerat kunden för dina tjänster får du din lön utbetald på ditt bankkonto. Faktureringstjänsten sköter också om att alla dina skatter betalas på lagligt sätt. Att slippa all byråkrati och allt pappersarbete låter ju för bra för att vara sant. Finns det några nackdelar med att använda sig av en faktureringstjänst? En faktureringstjänst är alltså ett företag som sköter din fakturering och bokföring och de tar givetvis betalt för sina tjänster. Det finns flera olika bolag som du lätt hittar på internet och där kan du jämföra deras priser sinsemellan. En faktureringstjänst kan eventuellt vara lämplig beroende på vilken sorts företagare du är. Om du har låg omsättning och ditt arbete är säsongsbetonat kan en faktureringstjänst passa riktigt bra eftersom företaget som erbjuder tjänsten tar procentuell betalning på dina intäkter. Förutom det här har du inga andra fasta kostnader. En faktureringstjänst passar sämre ifall du själv har kostnader för att kunna bedriva din verksamhet. Till exempel kan du behöva köpa in utrustning och den kostnaden får du inte dra vid beskattningen om du inte har ett registrerat företag. Skatteavdrag berättar vi mera om i den här videoseriens avsnitt om beskattning. Att använda en faktureringstjänst är också en möjlighet till enkelt entreprenörskap. Om man ändå vill starta sitt eget företag är en firma den enklaste formen av företagande. Hur startar man en firma och vad innebär det att driva en firma? Att starta ett företag är tekniskt sett väldigt enkelt. Det räcker med att du gör en anmälan om etablering till handelsregistret och skatteförvaltningen. När du har gjort din anmälan kan du påbörja din verksamhet till och med redan samma dag. I din firma är det du själv som står för alla beslut. Det behövs ingen styrelse och det finns inga anställda i firman. Det räcker med dig själv. Kapitalet som firman ska använda för till exempel anskaffningar eller marknadsföring kommer från din privata ekonomi, såvida du inte är införskaffat kapital i firmans namn. De vinster som företaget gör tillfaller dig själv. På vinsterna ska företaget betala skatt och ifall du erbjuder produkter eller tjänster som inkluderar mervärdesskatt, alltså moms, behöver du också redovisa momsen till skattemyndigheterna. Å andra sidan kan du ofta dra av skatten på den utrustning och det material du köper till företaget. Att starta en firma verkar lätt, men att driva en firma medför olika former av uppgifter och ansvar. Vad är det man förbinder sig till när man blir enskild näringsidkare? Det viktigaste är att veta att du ansvarar för firmans förbindelser, som till exempel skulder,
med hela din privata egendom. Om du lånar till exempel 30 000 euro från en bank i firmans namn för att starta och driva ditt företag, men sedan märker att du inte kan betala tillbaka pengarna, kommer banken att driva in pengarna från dig personligen. På så sätt är firmans ekonomi och din egen ekonomi samma sak, trots att man i bokföringen skiljer på dem. I en firma behöver du bokföra, det vill säga dokumentera alla intäkter och utgifter för att kunna skilja firmans ekonomi från din privata ekonomi. Det här betyder att du antingen måste sköta bokföringen själv eller anlita en bokföringsbyrå som mot en avgift sköter om din bokföring. Du måste som tidigare nämnts också betala skatt på alla inkomster och eventuellt sköta deklaration av moms. Den enklaste formen av entreprenörskap är att använda en faktureringstjänst. I en firma är du personligen ansvarig med all din egendom för firmans förbindelser. En egen firma medför ansvar för att bokföring och skattedeklarationer sköts korrekt